Jag heter Brenda och jag älskar att spela tennis. Mitt mål med tennisen är att bli världsetta. För att lyckas krävs det mycket träning och tålamod. Skolan skötte jag genom att delvis läsa på distans. Brenda har många av de kvaliteterna som krävs för att nå hela vägen upp till topp 100 på WTA. Brenda har en bra teknik. Hon är definitivt villig att göra den insats som krävs. Och hon tycker det här är det absolut roligaste som finns att göra. Jag såg Brenda första gången hon var 11 år. Och under de åren som jag har följt henne så har hon gjort ett mycket bra jobb. Med att utveckla den taktiska, tekniska, mentala och fysiska delen. Fortsätter hon så här så har hon en bra chans att se var hennes optimala spelstyrka ligger någonstans. Brenda har en otroligt bra bollträff. Hon är riktigt duktig när hon får styra poängen och hon har möjlighet att från både forehand och backhand sida avgöra poängen med ett slag.